Den 30 juli, lördag, då kommer vi äntligen att öppna vår gula slinga. Och på måndagen den 1 augusti så kommer vi påbörja arbetena på den röda. Och om allt går enligt plan så kommer vi faktiskt vara klara lite tidigare med röda än planerat från början. Vi planerar att öppna den röda redan den 1 juli nästa sommar. Här på gul nu så alla tis och bunkrar och griner fullt spelbara. Och det finns en del platser på banan som vi måste vara lite extra försiktiga med. Och därför så tänkte Linus och jag idag berätta lite grann för er hur ni kan vara lite extra varsamma om banan så här i början. Då åker vi ut på banan. Tjena! Nu ska jag visa lite vad som är viktigt att tänka på nu med våra nya fina bunkrar. Bunkerkanterna är lite känsliga nu i början. På hål 1-5 såddes ju lite tidigare, så de mår mycket bättre. Sen hål 6-9 så är det lite mer känsliga kanter. Men jag ska visa vad som är viktigt att tänka på när vi går i bunken. Alltid gå i på lägsta punkten framifrån, i och med att det är känsliga kanter. Då ta ett försiktigt kliv ner, inte ta ett kliv precis på kanten. Ska vi testa slå en boll? Ska jag visa sen vad som är viktigt med att kratta. Kratta fint. Och tänk även på klivet du nu, att vi tar ett kliv ordentligt kliv ur bunken. Och till sist, lägg hela krattan i bunken. De kommer med ruttklippare här och ska klippa fint runt kanterna. Så då är det jobbigt för dem att kliva ur maskinen hela tiden och lägga ner krattan. Så underlättar vi lite för banpersonalen. Ja, då står vi här på green och så har vi ett nedslagsmärke. Jag vill bara förklara vikten med att laga nedslagsmärken. Och det är egentligen av tre skäl. Ett är det ju såklart att vi ska få en jämn och fin green att putta på. Två, att vi inte vill få in några andra grässorter. Och tre, att ett nedslagsmärke är ett extra känsligt område. Så att det är lättare att få åt sig svampangrepp och andra infektioner. Om man skulle jämföra med något så är det väl som att få ett sår på kroppen. Man måste tvätta rent för att inte få någon blodförgiftning eller andra infektioner. Så häng på så ska jag visa hur man lagar det. Sätter i grinlagen utanför nedslagsmärket och trycker inåt. Och sen jämnar vi till med putten. Så nu är det jämnt och fint så man kan putta igen. Ja, nu när vi öppnar banan så har vi ju några områden som inte har fått full beväxtlighet med gräs ännu. Och dessa områden definierar vi som MUA. Så det är alltså inte tillåtet att slå ifrån dem. De är stödsådda, så därför ska vi inte slå ifrån det. Så då gäller fri dropp. Ej närmare flagg. Då står vi här på hål nummer 9, eller hål nummer 18. Och då har vi hela högersidan här med lervallarna. Som kommer att vara MUA, mark under arbete, resten av säsongen. Det kommer läggas på lite bättre material och sås lite senare i höst. Ja, då står vi här på hål 9 med bunkerna som gjordes allra sist. Och som ni ser så har det ju inte hunnit växa till sig riktigt ordentligt ännu. Så även i dessa områden gäller MUA. Och det är oavsett om bollen ligger i MUA:n eller om man påverkas av MUA:n med stansen. Så här ser vi att bollen ligger i MUA:n. Då är det såklart fri dropp. Men även om bollen skulle ligga till exempel här och du behöver stå i MUA:n för att slå, då är det också fri dropp ut som gäller.